Välkommen tillbaka. Addera och subtrahera bråk. Addera har ni gjort redan. Betyder att ni ska ta summan av ett tal och ett annat tal. Men bråktal, det finns jätteviktigt att ni måste kunna. Ni måste titta om för att addera och subtrahera bråk. Det måste vara samma nämnare. Som ni ser där. Så vi har 5 och 5 där. Och 8 och 8 där. Så jättebra att de har gjort där. 4 femtedelar. Alltså 1, 2, 3, 4. Addera med 2 femtedelar. Så får vi 5 stycken plus en till. Eller 6 femtedelar. Så kan man skriva på det här sättet. Bråkform. Eller i blandad form. Oftast det beror på vad er lärare säger. Men oftast lärare föredrar att ni svarar i blandad form. Vad är viktigt? Hur vet man att det jag måste svara i blandad form? Det betyder att täljaren är större än nämnaren. Alltså täljaren är större än nämnaren. Då har jag mer än ett. Det är den som är viktigt att ni måste tänka. Okej, subtrahon. Vad adderar vi förresten? Vi adderar bara täljaren. Alltså 6. Och den femman där, det är exakt samma. Det kommer hela vägen. Den kommer inte ändras. Samma sak här. Vi subtraherar bara täljaren. Alltså vi fick 4. 5 minus 1 är 4. 8 delar. Så den, och sen förkortar man. Om det går att förkorta så förkortar man. Göra till blandad form, så gör man till blandad form. Men förkorta måste man göra. Om det går att förkorta. Ska vi titta på några exempel då. Till exempel ni har en femtedel. Plus 2 femtedelar. Som är exakt samma som ni har här, femtedelar. Så har vi 3 stycken femtedelar. Det räcker. Och sen har vi 2 sjundedelar plus 3 sjundedelar. Så har vi 5 sjundedelar. Subtrahon däremot, exempel här nu då, vi har 6 åttondelar minus 3 åttondelar. Så har vi 3 åttondelar. Sen vi har 4 niondelar minus 2 niondelar. Det här är 2 niondelar. Som ni ser, jag bara förflyttar eller skriver om nämnaren. Jag ändrar inte det. Så kom ihåg det. Den kan bara ändra om man förkortar det. Det är jätteviktigt att ni måste veta det. Att nämnaren ändrar vi inte. Om det är stor 8, det är svaret måste vara 8 delar också, 8 delar. Om det står 9 som är nämnaren, svaret måste vara 9 delar. 7 som är nämnaren, 7 delar. Det är svaret. 5 nämnaren, 50 delar som är nämnaren. Okej, ska vi titta. Vad händer då när det inte är lika? Som ni ser här. Jag ska bara fixa lite. Bråken har olika nämnare då. Så vi ska titta på 3 fjärdedelar. Tre fjärdedelar. Minus en halv. Som ni ser här. Det är tre fjärdedelar. Ser ut som den. Och en halv. Det ser ut som en här. Då det är inte samma delar som vi pratar om. Den måste vi göra genom att göra dem i samma delar. Hur gör vi det? Då förlänger vi 2. Det går. Kanske. Ni har lärt er att man ska multiplicera de täljarna. De nämnarna. Det går att göra det. Till exempel multiplicerar vi med det här med 4, den här med 2. Så där med 2,
Den här med 4. Så har vi 6 åttondelar minus 4 åttondelar. Så får vi 2 åttondelar. Och sen förenklar vi med 2 med 2. Så får vi en fjärdedel. Det går att göra det. Men, jag skriver en gång till. 3 fjärdedelar och sen minus en halv. Kom ihåg att 2 kan vi förlänga till 4 redan direkt. Alltså 2 gångers tabell går i 4 på något sätt. Så det går bra att göra den till, multiplicera den till 2. Så har vi 3 fjärdedelar minus 2 fjärdedelar som de har gjort här. Det är den som de gjorde. Men det är okej också att göra på det här sättet. Lite bara, lite omväg. Men det är okej att göra det. Så har vi en fjärdedel. Så ni får exakt samma svar. Vad ni än gör. Okej. Ska vi titta? Andra. En halv plus en tredjedel. Här, ni kan inte göra något annat än att multiplicera de nämnarna mot varandra. Varför det? Därför att 2 går in 2 gångers tabell går inte i 3 och 3 gångers tabell går inte i 2. Så vi har inget val än att multiplicera den här med 3 och multiplicera den här med 2. Täljaren gör vi med också. Här är 3. Så har vi 3 sjättedelar plus. Det blir 2 sjättedelar. Så får vi 5 sjättedelar. Som de har illustrerat i exempel. Ska vi titta några exempel nu då? 5 sjättedelar minus en halv. Det går bra, som sagt, att multiplicera den här med 6 och den här med 2. Vi gör det. Så att visa att det går bra också. Så har vi 10 tolftedelar minus 6 tolftedelar. Så har vi 4 tolftedelar. Kan vi förkorta den med? Kan vi förkorta 12 med 4? Jo. Så kan vi dela båda leden med 4. Då har vi en tredjedel. Men, vi skriver en gång till. Men, 2 gånger tabell går till 6 också. Genom att multiplicera den med 3. Så det går bra med 3 också. Så har vi 5 sjättedelar minus 3 sjättedelar. Så har vi, oj vad fick vi där? 4 tolftedelar. 2 sjättedelar. Och sen förkortar vi båda led med 2. Så får vi en tredjedel. Så får vi exakt samma svar. Vad är konstigt på något sätt med det här sättet att räkna? Därför den gör det lite omväg på något sätt. Ni kommer att ta hand om stora siffror till exempel. Till exempel här så tog jag hand om 8. Men i den andra tog jag hand bara om 6. Så det är lite enklare att ta hand om. Till exempel här, i mitt exempel här, har jag 8 där. Men den enklare sättet är 4. Men det är ett val. Ni får bestämma själva vad du gör. Men det finns enklare sätt att göra saker och ting. Det måste jag påpeka. Ska vi titta några till? Ska vi se. Vi kan hitta. En tredjedel. Minus en tolftedel. Som vi har sagt. 3. 3 en tabell går i 12. Så kan vi multiplicera den med 4. Och den med 4. Så har vi redan 4 tolftedelar. Minus en tolftedel. Så har vi 4. Nej, 3 tolftedelar. Förenklade med 3. Förenklade med 3. Så har vi en fjärdedel. Tänk om vi har inte gjort det. Alltså vi multiplicerade med 3. Multiplicerade med 12. 12. 12. Ser ni nu att vi har 12
36 delar minus 12. Nej. En tredjedel. Det här är 3. Förlåt. Så det här är 3. 36 delar. Det är jättestora siffror vi tar hand om. Vi måste 9. 36 delar. Hur vet jag det nu? Ja, då måste jag dividera det med 3. Först. Eller 9 direkt. Det går bra. Så går jag till en fjärdedel. Så ser vi att det är fördelen att inte multiplicera så länge en av dem går i det andras gångertabell, till exempel. Till exempel 3 och 12. Så 3 går till 12 genom att multiplicera med 4. Till exempel 2 och 6. 6 går ju i, nej, 2 går ju i 6 genom att multiplicera med 3. Så, oj, vad lång den här gången. Men jag hoppas att ni lärde er om addition och subtraktion av bråk. Och sen det sista i den här gröna är, aha, är det? Nej, det ska vara tal i decimalform och, ska se, nu kom det fram, tal i bråkform och i decimalform, det sista innan ni gör diagnos. Så det här är sista vi ska gå igenom. Och jag hoppas att ni lärde er någonting från den addition och subtraktion av bråktal. Vi ses då.